Ronneby Miljö och Teknik AB, miljöteknik, ägs av Ronneby kommun och bolaget arbetar med fjärrvärme, vatten och avlopp, elnät, IT och renhållning. Låt oss nu titta lite närmare på företagets olika huvudverksamheter. Kommunen har gjort en kraftfull satsning på fjärrvärme genom att bygga nya värmeverk och fjärrvärmeledningar. 1998 togs första spadtaget och nu finns ett omfattande ledningsnät och fyra värmeverk i drift. Det största är Sörbyverket i Ronneby som svarar för cirka 60% av den totala värmeproduktionen. Bränslet består huvudsakligen av träflis som blandas med bark och förbränns i biobränslepannor. Som reserv finns oljepannor. Sörbyverket är sammankopplat med ett nybyggt värmeverk i Kallinge, vilket eldas med träbriketter. Dessa briketter tillverkas lokalt intill värmeverket. Värmeleveranserna har ökat kraftigt de senaste åren och vårt mål är en helt fossilfri värmeproduktion vid normala driftförhållanden. Vatten är vårt viktigaste livsmedel och används dagligen i en mängd olika sammanhang. Ronneby tätort med omgivningar får sitt vatten från Listersjöarna nordost om Ronneby. Via Listerbyån leds vattnet till råvattenverket i Hjortsberga och vidare genom Johannishusåsen till vattenverket i Leråkra. Här passerar vattnet genom en säkerhetsbarriär i form av UV-rör innan det pumpas ut till ledningsnätet och vattentornet. I Brantafors finns ett nytt modernt vattenverk som huvudsakligen försörjer Kallinge. Verket pumpar upp grundvatten som renas genom olika filter och sedan passerar det genom en säkerhetsbarriär bestående av UV-rör innan det når ut till användarna. När vattnet sedan har använts och förorenats kommer det till reningsverket i Rusttorp. Reningen sker i tre etapper. Mekanisk, biologisk och kemisk rening. Det renade vattnet kontrolleras i laboratorium och när vattnet passerat samtliga reningssteg släpps det ut i Ronnebyån. Miljöteknik har 330 000 volts inmatningar. Från inmatningarna transformeras den höga spänningen ned i ett antal steg och kan därefter användas av vanliga förbrukare. Under flera år har miljöteknik investerat stora summor för att göra elnätet mer driftsäkert. Bland annat har många luftledningar grävts ner. Vissa luftledningar byggs om och bibehålls eftersom det är ekonomiskt orimligt att gräva ner allt. Elnätsavdelningen ansvarar även för ett omfattande bredbandsnät inom Ronneby kommun. Nätet är utbyggt till alla telestationer i kommunen. Det innebär att de som har fast telefoni har möjlighet att få bredband. I Ronneby samlas hushållsavfallet in i två fraktioner, brännbart
och komposterbart. Hushållsavfallet hämtas hos kunderna och transporteras till deponin i Angelskog. Här lossas det brännbara avfallet som sedan krossas, varvid ej brännbara delar skiljs ut. Det komposterbara avfallet behandlas och slutprodukten blir så småningom olika jordkvaliteter. Angelskog får in avfall i form av grenar, träd och andra typer av rent trä. Detta flisas och används som bränsle i fjärrvärmeanläggningen på Sörbyverket. Även behandlat trä flisas till bränsle och säljs till andra värmeverk som har tillstånd att elda denna typ av bränsle. Inom Angelskog finns en återvinningsstation för tidningar, kartonger, glas, plast med mera. Och här kan man även lämna olika sorters farligt avfall, elektronikskrot samt vitvaror. Numera deponeras ingenting på Angelskog, utan tippen håller på att sluttäckas och blir så småningom en gräsbevuxen kulle. Miljöteknik har alla sina verksamheter miljöcertifierade enligt ISO 14001. Och vi arbetar bland annat för ett långsiktigt och uthålligt energisystem i vårt samhälle. I vårt miljöarbete ingår också att våra anställda ska ha en säker och trygg arbetsmiljö. Och skyddsronder görs därför regelbundet av vår miljösamordnare tillsammans med skyddsombud.